22 orten för matte 2B och matte 2BC vux och matte 2A 23 orten. Skriv först om ekvationen på formen, den här formen, och lös sedan med lösningsformel, den här formen. Men det är den som jag vill att ni ska lära er dessa två som ni kommer att få se på eran formelblad, ert formelblad. Och då vill jag lösa B genom den här och löser jag A genom den här. Om ni vill lösa dem, lösa B med den här formeln, ni får göra det själva, men jag kommer att lösa på det här sättet och ni kommer att få samma svar i alla fall. Så att ni lär er bägge två. Det är inte så länge sedan att det är bara den som vi använder, men nu använder vi bägge två. Okej, då kan vi ha A först nu då, kan vi göra A. Så, har vi 5x upphöjt till 2 minus 10x. Vi måste se till att vi har lika med 0. Det är ett steg. Det är jätteviktigt att ni måste säga 0. Men vi har 15 där. Då måste vara minus 15 där. Och minus 15 även här. Minus 15. Så har vi minus 15 där. Den här blir 0. Som vi sa. När man är klart med den, så vill man göra x upphöjt till 2 bara 1. Just nu vi har 5, så vi måste dividera alla termer. Inte bara en term. Alla termer med 5. Så nu har vi x upphöjt till 2. Bara 1 nu då. Ja, och sen vi har 2x. Sen vi har negativ 3. Är lika med 0. Då har vi gjort på det här sättet nu. När man är klart med den, det är bra om ni skriver p är negativ 2. Q är negativ. Väljer ni att inte skriva den, det är upp till er. Men det är bra att börja med den. När ni är klara med den, så använd bara den här. Sätt på bara de värdena som vi har. Substituer heter den. X är lika med negativ p är negativ 2. Dividerat med 2. Plus minus, har vi negativ 2, dividerat med 2 i parentes, upphöjt till 2. Och sen minus negativ 3. Och sen har vi positiv 1 plus minus roten ur. Vi har 1 också, upphöjt till 2 är det 1 plus 4, plus 3. Jag har räknat redan, så x ska det vara 1 plus minus 4, roten ur av den är 2. Så x sub 1 måste vara 1 plus 2 är 3. När vi börjar med den nu, x sub 2, jag behöver inte visa allt. 1 minus 2 är negativ 1. Så x sub 1 är 3 och x sub 2 är negativ 1. Okej, som jag sa, jag ska lösa den här B med det här sättet. Men för er som väljer att använda den andra, kanske jag kan visa den. Den andra, där är den. Den som ni har lärt er och vill inte lära någonting ny, så det får ni bestämma. Så jag ska, men jag ska börja med att lösa den och hittar vi P och Q. Så har vi, allting är med redan, så dividerar vi allt med 2. Varför det? Därför det finns 2 i x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 8x plus 30 är lika med 0. Nej, 15 ska det vara, förlåt. 15 ska vara där. Det får ursäkta mig. Då så. Och P måste vara negativ 8. Och Q måste vara 15. Positiv 15. Vill ni lära något ny, så gör jag på det här sättet nu.
Så skriver jag här. A är lika med 2. Ser ni där? A är lika med 2. Kommatecken. B är negativ 16. C, jag tar så. C är CR utan X. Och det är 30. När man är klart med den så kan man bara lägga i dem. Så X. Jag skulle använda en annan penna så att ni blir inte förvirrad med den och den som jag gör nu. Vi tar en röd penna. Okej. X är lika med. Vi följer bara. Den säger så här. Negativ. Också negativ där. Och B. Negativ 16. Dividerat med 2. Multiplicera med A. A är 2. Plus. Minus. Ruten ur där. Aj, förlåt. Det får jag sudda lite. Nu ska vara plus minus och sen vi har ett streck där och sen ruten ner. Så. Och B. Vi har B som är 16. Negativ 16. I kvadrat. Minus 4. A som är 2. C som är 30. Och sen. Under, vi har 2, multiplicerar med 2. Så har vi positiv, positiv, negativ, negativ, det är positiv. 16 dividerar med 4 är 4. Plus, minus, ruten ur. Nej, streck ska det vara först. Det var länge sedan jag har använt det här också. Ruten ur. 16 upphöjt till 2. Ska vi räkna den? 16 i kvadrat. Är lika med. 256. Nej. Ska det vara. Det blir positivt därför att negativ gånger negativ blir positiv. Sen vi har 80 gånger 3 är 230 är 240 dividerat med 4. Och då har vi 4 plus minus Varför den här rutan? Jag är så van med den andra. Så har vi streck där. Ska bara ta bort den också. Plus och minus ska det vara. Inte på det sättet. Plus och minus. Den här 256 dividerat med minus 240, det är 16. Rutan ur 16 är 4. Sen dividerar med 4. Så har vi 4 plus minus 1. Och då har vi x sub 1. Och då är lika med 4 plus 1. Är det, vad blir det? 5. Och x sub 2. Är lika med 4 minus 1. Det blir 3. Prova då. Att göra på det här sättet, den här. Genom att använda den här. Och hoppas att ni får 5 och 3.